Fabulous mashup av Dancing on my own och Från och med du. Bra, Nova! Kliv fram. Vad säger du, Alex? Ja, så brukar jag passa på att skrika Patrik Berger så ofta jag kan. Jag älskar honom. Du är lite av en gåta då för oss, för att det ser ut som ett stjärnpaket som är... Och folk blir tokiga också, det ska du veta. Så du har mycket som redan räcker, okej? Okay? Och du gör vad du kan, känner jag, för att bara släppa loss. Men det är svårt att förklara det här och hitta det. Det är väldigt, väldigt djupt inne man ska hoppa, så att säga. Men gud, det är framåt och det är... Men du är livsfarlig när du liksom når hela vägen där. Men ja, förlåt, men vi tjatar lite om det. Jag är inne på samma spår som Alex. Jag ser verkligen att du har tänkt till. Du har ansträngt dig, Nova. Men vet du vad jag skulle vilja säga till dig? Det här är en artisttävling. Jag upplever att återigen ikväll blir väldigt mycket fokus på sången. Jag kanske eventuellt hade uppskattat om du hade sjungit låten lite poppigare. Men det är ett snyggt nummer. Jag tycker att du hade några superfina moments där du verkligen gjorde det du ville, släppte loss och du kom. Och då fick du verkligen respons från några sjukt bra sångare här längst fram. Jag tyckte du gjorde det jättebra. Så är det. Punkt slut. Ja, men bra!